skala Robobob. Robobob hänger någonstans här nere, tror jag. Jag minns inte ens vad jag gjorde med dem sist. Jag kan inte minns att jag träffat dem på hur länge som helst. Det var säkert att jag spelade in det av typ 3 månader sedan. Robobob, var är ni? Säg att ni är här hemma. Om de är i andra grottan blir jag knäpp. Nej men hej grabbar. Grabben, var är din polare någonstans? Robby är hungrig och vill äta kaka. Bobby är båt utanför. Åh herregud, de här uppdragen. Jag har ingen kaka, hörru. Ja. Bob! Ge din kompanjon lite mat. Robby verkar inte vara så duktig på att klara sig själv. Oj, håller jag på att falla i. Förgrymmade saltkrabbor. Oj. Rob förtyder inte båten, så Bob kommer inte i land. Jag tror det är svårt att hoppa med några träben. Men nej. Hästen, gå upp på land. Tack. Jag tror att de skulle fastna där på kanten. Usch. Hatar de fastna, måste ringa hem, särskilt när de bor långt bort. Oj, jag hade glömt att man kan se färjan från det hållet. Så ta båttampen, bind fast i stubben så inte båten åker iväg. Skynda. Nu är Bobby hungrig. Så vi tar en reptamp tror jag och sätter fast där. Vi förtyr båten. Alltså min gris är så söt, jag dör. Oj, han föll i purret. Hörru Bob, måste du bada med kläderna på? Men hallå Bob, där. Men du klicka på honom. Ja, han flög i. Så ligger han och flyter där, stackaren. I träbenet som han aldrig läser vad han ser på. Hur länge har haft det om att tro? Men jag hjälper ju gubben upp. Så ut med handen. Och nu kom strömmen. Och han kan inte simma så bra för han har ju ett träben. Kan vi inte göra en simfot och typ ta fast med silvertejp eller någonting? Så hopp, där flyter han iväg. Det var väldigt dåligt flyt. Rob! Oh by the way, glömde säga det. Men om ni inte gör den här uppdragskedjan kommer ni inte in i Epona. Ni måste göra de här uppdragen. Japp. Så vet ni det. Fast ni som är intresserade av Epona säkert slutar titta nu ändå. Så. Ja, men Rob käkar kaka. Rob gillar kaka, men Bob är putsväck. Hjälp mig, hörru du. Har inte han... Är det här en man som har samma animationer? Eller liknande i alla fall? För den här krokarmen, det är Herman va? Fast Herman ser lite snällare ut. Den här ser bara jätteläskig ut. Rob hittar Bob. Var hittar man Bob? Så jag letar på labyrintkusten och han letar här. Rob, jag tror inte det går så bra om du letar inne i grottan för ärlig. Men vi sticker ut här då. Bob! Bobby! Kom se. Också. Det är det jag skulle göra. Jag har suttit och funderat på uppdrag och så tänkte att det var någonting jag skulle göra. Folk vill tjata om de här himla stjärnvideorna. Det kanske är det jag skulle hitta på. Det är inte kul ändå. Jag tycker om lite stjärnor. Jag måste läsa upp först. Jag kommer inte ihåg vad alla finns utantill. Men bara ta en snabb kik på en stjärnkarta brukar jag kolla på vad de finns. Kolla där. Hörru Bob, där kan ju inte ligga och flyta. Kom upp nu. Så jag höll på att föra ut en lavs, men han lyckades simma hit med sina sista krafter. Klättra upp då, hjärtat. Så om man tar min hand och tar en fot eller tar en hästsvans eller någonting, klättra upp bara. Han ska värma upp sig och dricka te i minst en vecka. Och hoppas att Robin checkar upp kakorna. Jag tror han har checkat upp kakorna. Jag kittas inte, du ligger ju kvar där i. Han har inte gjort något. Aha! Det är Brus! Här kommer Brus som käkar upp det där benet. Det är Brus! Det är ju hajen från Fort Pinta. Eller, jag vet inte om han alltid är Fort Pinta, men... Det är Brus! Så där flög han iväg. Vilket kanske var mindre bra. Ska vi se om vi hittar honom. Det är inte okej att Brus checkar upp mina kompisar. Det är inte det. Han får hålla sig till att käka upp andra saker, som typ bläckfiskar. Som kommer från andra galaxer. Folk tycker typ det är konstigt att jag ser Garnock en bläckfisk. Men om ni tittar på liksom Star Shine Legacy så finns det dels massa inskriptioner av en bläckfisk och dels då man håller på och flyr från Katja. Ja, från Katja. Nej, man ska ha ett lopp mot Katja.
jag, i episod 4. Och kolla, det är här igen. Så blir man ju typ slaktad av bläckfiskarmar. Jag har nog en bläckfisk och jag tänker inte gå med på någonting annat. Alltså, det här är min headcanon. Han måste vara en bläckfisk, annars kommer jag bli jättebesviken. Så där är hajen. Där är Bob. Hajen ser inte så levande ut. Han har väldigt hög ryggfena. Tror du att det är en megalodon? Det var lite kul. Han hänger redan från hajen. Han... Hajis. Hajen har snart fattat att det bara är benet som är av trä. Så jag får ta träbenet och dunka till hajen på näsa. Jaha. Okej. Då måste ju hajen komma nära nog också. Det värsta hajar vet är att någon slår dem på näsan. Jag skulle nog tro att de tycker lite värre om man skulle göra soppa på deras fenor. Okej, kom då hajskrälle. Komsi, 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 komsi. Oj, kabom sa det. Komsi hajen, komsi, komsi. Komsi, komsi. Och bam. Okej, en gång till. Komsi haj. Haj, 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 kom, kom. Hajen Harry. Nej, han heter Bruce. Kaboom. Ja, då han fiskar iväg. Han fortsätter simma, simma, simma och försvinner bort mot oändligheten och vidare. Ja, det var två Pixar-referenser i en mening. Varför glittrar det därför? Det är så svårt att styra den här karaktären. Jag tror inte jag ska hoppa i där, det är nog ingen bra idé. Så, men hörru Bob, det här gick ju bra. Nu kanske du ska klättra upp här innan någonting mer händer. Hajen som ut till havs med röd näsa. Ah, röd vet jag inte, men lite slag, ja, lite så här svullen. För den är liksom dunkat ganska hårt på hon. Men sluta babbla nu, Bob, upp med det bara. Låter som en bil. Finns det inga bilar här i Gyllenåsna stad? Nej, det tror inte jag heller. Aj då, det var inget bra. Kapten Bruce tog min pirat. Det gick ju bra. Vi kanske ska gå och leta upp Bruce och se om han vill ge tillbaka min pirat. Eller min smugglare. Pirat är ett bättre ord. Så gick det bra. Så först kommer ju hajen Bruce och kommer sabba allting här. Och sen kommer kapten Bruce och sabbar ännu mer. Men vänta nu här, hade han en ny textur? Det hade han säkert inte, men nu blir vi paranoid. Nej, den har alltid stått sådär. Tyckte ju som att han hade en ny jacka på sig. Nej, tjena på dig. Var är Bob någonstans? Smugglare, det värsta han vet. Ja, mer än landkrabbor. Men hörru, var är han? Smugglaren Bob försökte lyfta med skeppet. Jaha, där ska till han med båttaket så jag släppte taket. Men hörru Bruce, det var inte så snällt. Man kanske inte ska slå på mina borttappade smugglare. Det rör på då räkor får vingar. Jaha. Jaha. Han simmade bort mot Gyllenbladstallet, så jag får väl traska iväg och se vad jag hittar den slämmiga valrossen. Slämmig valross kan det vara själv. Var är han någonstans nu då? Den blir bara bättre och bättre. Varför har vi inte fler såna här riktigt cray-cray uppdrag med liksom hajar och båtar och... Hur kom den här båten ens förbi bryggan där nere, må tro? För kolla, det är ju en brygga där som inte går att öppna. Och så kommer den där stora båten från bryggan. Han måste ju ha fickparkerat som bara den. Jag vet inte, jag ska gå till hållet. Jag minns inte om jag måste hämta upp Rob sen. Säg att jag inte måste hämta upp Rob. Han får gå hit själv. Jag har ju en mobiltelefon. Varför kan man inte bara få nummer till folk och ringa upp dem? Det hade varit jättepraktiskt. Jag tror jag ser han. Nej, nej, nej. Ja. Åh. Kom igen då, hästet lilla. Spring, Rachel, spring! Väldigt fin den här hästen. Ja,
tror inte jag köpte en Morganhäst på SM. Säger man Morgan eller Morgan, jag kommer aldrig fram till det. Och jag har frågat folk 1000 gånger. Man säger som man vill säga, så länge folk förstår det är lugnt. Nej men hej, kolla, där var ju du. Vad bra att du inte kommer på land, Bob. Och du har ju till och med träben trots att jag tog det alldeles nyss för att slå på hajen med. Underbart, härligt. Äntligen så är ni uppe på torra land med en fot och ett träben. Ja. Förhoppningsvis har Robin checkat upp alla kakor. Jag tror nog han har gjort det. För Bob vill bara dricka te och äta kaka och vara glad. Mm. Och nu är Robin jätteglad. Superglad. Och Bobby är ju bara lite trött på han för att Rob har inte varit så mycket hjälp idag. Han har ju bara hittat på andra saker och käkat väldigt mycket. Nu går vi tillbaka till smugglargrottan. Vi låter Bob äta kaka och dricka te. Mm. Och Rob är jätteglad. Och han är så glad att han måste krama Bob. Och då kommer en krabba och hugga en i tån. Och eftersom krabban högg han i tån så knuffade han bort Bob som trillade ner i vattnet igen. Stackars gubbe. Så ligger han här och gråter. Vad har du med kläderna på igen, Bob? Ligger han där och Rob bara står där. Inte OK. Kom i en havsskrälle. Inga hajar. Inga bläckfiskar. Inga malströmmar. Inte ens en garnock. Ja, vanlig gammal undervattensström som för han bort igen så... Det känns som semester. Han glider iväg. Och här står jag kvar. Och tittar efter min pirat som bara försvann. Det var ju mindre bra. Rob, det var ju dumt gjort av dig. Nej, inte bra. Det var du som kastade i han. Och nu vill du bara vänta till imorgon. För att få tag i Bob igen. Så ja. Men nu är ändå uppe i Gyllenhamns stad. Ska passa på att fiska och göra lite grejer. Det är bra för den, sen kan ju fortsätta med fiskeuppdrag på andra håll. Så det är trevligt. Så det ska jag göra och så ser vi vad vi hittar på nästa gång. Om vi ska rätta upp Bob eller fortsätta göra någonting annat.